mot ett läge och nu får Olsson ha lite fart också. Och det är nog tycker jag att han faller väldigt. Ja, klubban är ju där, klubban kom in och det ska vara en tvåa på Olsson, men sen ja han åker ju, han gör det. Han åker ut för en diving. Ja, det skulle vara man får ett väldigt felskär där som ja. Men ja. Ja, han visar tydligt att Olsson har klubban i alla fall.